Nyhetsmorgons nästa gäst, hon var faktiskt liksom jag själv en ostronskeptiker en gång i tiden. Men du har liksom gått från skeptiker till en ostronälskare, Frida. Hur gick denna resa? Det var faktiskt med, på ett besök i Japan tillsammans med Mattias Dahlgren och en god vän Åke Nordgren när vi var där och reste. Och jag är tidigare mest van vid att ha ätit ostronrått, liksom. Ja. Precis så som vi har öppnat upp här nu. Men på den restaurangen så visade de olika tillagningstekniker. Vi åt pocherat, vi åt grillat, friterat och rått. Och då så liksom hände någonting med mig. Ja. Att det är en råvara som man inte måste äta, som bara behöver förankras till att ätas rå. Och det har hjälpt mig och många andra att få en... Kul utveckling tycker jag. För att jag kan först, du har flera olika sorters ostron med dig. Då. Du får berätta lite grann. För vi ser ju tydligt att det är en skillnad utseendemässigt på den. Precis. Så detta är ett svenskt ostron som heter Ostrea edulis på latin. Och de här växer ju vilt på västkusten. Och här är ett också från Bohuslän som heter Crassostrega gigas. En rejäl grej där. Och det är väl kanske det som man liksom kanske ser en likhet till Fyndiclair som är ett vanligt ostron som man kanske kan se likheten mellan. Och här är ett holländskt ostron och här är ett franskt Gillardot. Så den här är lite mer lätt och här är lite mer fetma och lite mer kött. Ja. Så de skiljer sig ganska ordentligt åt i smakerna då? Ja, precis. Och här har jag förberett lite. Och det är ostron som vi ska ugnsgratinera tillsammans med lite soja, smör och yuzu. Oj, oj. Men man måste ju öppna dem först. Ja, ja. Precis. Kan du visa? Det ska vi göra. Ja, det är exakt. Men då tänker jag, du kanske kan få testa med ett platt. Ja. Och så kan du testa med ett skopat. Ja. Och det finns ju såklart olika sätt att liksom öppna ostron på. Men jag brukar alltid gå in ifrån liksom framsidan här där man ser en liten glugg så att säga. Det finns samma här? Nej, det är baksidan. Ja. Det börjar bra där. Precis. Där, och sen så istället för att så lägger man ner ostronet mot skärbrädan och trycker med handen. Så att man, för att jag ser en risk i att om man håller det så kan man liksom... Aj. Det är bättre liksom att ha ett stabilt handtag. Yeah. Så trycker man liksom in den här ostronkniven. Hur långt in då? Ja, men tills det säger liksom... Alltså, det känns liksom, lite läskigt som att fingret ska... Ja, man får vara lite försiktig. Så när kniven har gått in, liksom, man känner att det liksom lossnar efter ett litet tag. Där, ja, då böjer man på kniven uppåt lite. Ja, titta. Perfekt! Det är lite svårare faktiskt med de platta. Tack, Frida. Nej, det är lite svårare med de skopade. Men vad fasen? Och så sen så brukar jag göra så här. Ja, jag har inte fått upp den i och för sig, men det händer någonting men där. Om du bara väntar lite. Jaha. Så ser man så här, nu har vi öppnat själva ostronet. Ja. I ovansidan så sitter det en muskel. Och då kan man använda knivens blad och skära av den. Jaha. Från liksom ovansidan på ostronet. Mm. Och då släpper det lättare. Så du går precis exakt så på sidan in. Härligt. Ja, Frida fortsätter om en liten stund. Jag fick inte godkänt på det här kan jag säga, men vi återkommer i frågan om en stund. Yes! Nej. Det händer ju ingenting! Ja, men eller jag vet inte. Men... Ska det knäcka liksom? Precis, vi gjorde ju olika lyckade försök med att öppna innan. Jag lyckades ju öppna mitt om, men jag vet inte, du gjorde något smycke eller vad hände med det? Jag vet inte. Vi släpper den tycker jag. Men du Frida, här har du någonting på gång på den här plåten. Precis, på den här plåten så har vi ett ostron med vanligt smör, lite rå vitlök, yuzu och soja. Oj, oj, oj. Okay. Och den ska jag stoppa in i ugnen, så det här ska bli ugnsgratinerad nu. Ja, vad är och det är bara några minuter då? Ja, precis. Typ 3-4 minuter. Ja. Vad är yuzu? Det är en japansk citrussaft. Mm. Där ser man. Så att nu slänger vi in dem i ugnen och då blir de ugnsgratinerade. Just det. Dessutom ska ju Frida också visa hur man pocherar och friterar. Ja. Exakt. Och här har jag... Vi kan faktiskt börja här. Vi börjar med... eller vad vill ni göra? Vill ni börja med ett friterat eller ett rått? Hur känns dagsformen? Alltså så här, liksom? Jag älskar ostron, men sist jag åt det så blev jag dålig. Ja. Så sen dess så har jag hållit mig borta från de råa, helt enkelt. Ja. Så att jag tror nog att jag tar ett friterat om det. Jag tänker säga alltså friterat alla dagar i veckan. Ja. Ja. Bra, det här är helt fantastiskt gott. Mm. Och du har doppat det i panko-mjöl, va? Precis, så att först så har vi bara öppnat dem, helt vanligt. Och sen har vi... lagt dem i vetemjöl, ägg och panko.
Jag tror jag kör två till. Sen Frida, så har du ett knep. Du måste visa det, för vi vill ju inte sluta med att det inte skulle vara... För det är ju fantastiskt gott att äta den råa också. Du har ett knep sen att visa hur man kan se att de förmodligen är okej. Okay. Ja, precis. Du kan ju berätta det när du känner att du har tid. Men... Absolut. Och det är när man har öppnat ostronet och skurit bort... ostronet från sin muskel. Mm, gör så, jag håller upp det. Du kan berätta. Ska vi se om någon kan... Och så tar man liksom knivspetsen och petar lite i kanten på ostronet. Mm. Liksom, lite mer så här. Nu har det här varit öppet ett tag. Men så, och då så ser man, såg du den här reaktionen där? Det drar ihop sig lite. Precis. Ja. Och då är det ett extra liksom tecken på att ostronet lever. Och att det därmed då är färskt och inte precis, dåligt. Exakt. Mm. Och doftar det gott och... drar ihop sig så är det i alla fall en säkerhet, en större säkerhet att det inte liksom ska vara något fel då. Det här ser ju galet gott ut. Vilken har du själv som favorit? Tack. Men den här är svårslagen. Tänk nu på att den kommer precis ifrån friteringen så den kan vara lite varm. Men det här är svårslaget. Alltså, man kanske inte ska ta upp det, man ska det är lite som fish and chips liksom. Mm. Och så har jag smaksatt med en japansk majonnäs, men det går lika bra såklart med en vanlig. Jösses, vad gott. Mm. Lite citron och salt. Så det här är ju liksom, det är hur härligt snack som helst. Och ostronet får ett helt annan dimension. Och då har jag använt det här platta Osteria edulis ostronet från västkusten. Och det upplever jag kanske har en större mineralitet än till exempel ett Girardot. Och därför så tycker jag att det kan vara godare att till exempel fritera för att få bort den här liksom, mineraliteten som ibland kan sätta sig lite i kinden. Ja. Och nu håller du på att pochera ett ägg då? Ett litet ostron. Ding dong, ja, ostron. Nu har vi varit smaken i många timmar. Precis, och det här är också någonting som är väldigt härligt tycker jag. För att ostronet får en helt annan textur, alltså en helt annan konsistens. Och blir liksom tillagat på ett sätt som är också... det blir liksom lättare än själva den råa texturen. Och det här är soja, en av mina favoritingredienser. Sake, japanskt risvin kan man säga. Och mirin som är som en sockerlag. Ja. Och, så det här blir liksom ett ljummet ostron som också då jag tycker är lättare. Eller fler personer som har svårare att äta de råa föredrar då. Men du Frida, pocheringen, är det bara liksom i vatten? Ja, precis. Så det är bara lite vatten som nästan kokar. Ja. Du måste bjuda ett sånt där friterat på Mona som kom hit. Mm. Absolut. Strax, hoppas jag. Men förlåt min okunskap, men ska man typ hälla ner det här? Ja, precis. Så nu häller du ner. Eller använder pinnarna som jag har lagt där. Och så kan du dricka upp liksom... Just det. Det är kanske lite fräschare. Mm. Men det är... Hur var det här då? Väldigt, väldigt gott också. Nu kommer jag att börja äta ostron igen. Gud, jag vet vad det. Roligt att höra. Jag blir så himla glad. Jag brukar alltid ha min mamma lite som referens när det gäller råvaror som är lite så här, kanske svåra att äta. Mm. Så jag lurade henne lite med det här friterade en gång. Ja. Men när man gör hon det... Hon fattade inte att det var ostron. Nej, precis. Och hon var så här, det är godast jag ätit. Men då minskar ju risken också för att man mår dåligt av det. Precis, exakt. Det blir ju liksom en säkerställning när man tillagar det. Exakt. Vill ni ha ett till? Ja, det är klart. Ja, vi kör ett till. När du ändå bjuder. Ja. Exakt. Och sen så ska vi gå på det råa. Mona. Det var någon som sa att jag ska ha ett friterat. Ja. Det är klart du ska ha det. Först vi vill ju må bra på alla sätt och vis, eller hur? Absolut. Jag har aldrig tackat ja till det tidigare, måste jag säga. Så det här blir första gången. Men jag kan säga, och det har ju inte de där vetenskapliga... Man har inte kunnat bevisa de där vetenskapliga grejerna. Nej. Även om det innehåller massor av zink och bra näringsämnen. Så det är bara att köra på. Men nu får du sluta prata och smaka. Ja, så måste jag verkligen... Nej, men det är klart att du behöver om du inte vill, men det vore kul om du gör det. Vad tyckte du om det pocherade då? Jag tyckte det var jättegott. Men sen vet jag inte hur mycket smaken i ostronet förändras. Alltså det var ju väldigt mycket sake-smak, vilket ju var jättegott. Men... Exakt, och där kan man ju jobba väldigt mycket liksom, ifall man föredrar ostronsmak eller om man har lite svårare med lite sesamolja eller lite extra soja, lite extra syra. Liksom. Det kanske som är svårast är just konsistensen ofta. Exakt, och därför så är det så kul att visa de här olika liksom, teknikerna. Alltså, jag måste säga, det här friterade, det var ju... Det var faktiskt gott. Det hör jag till här förberett. Absolut. Alltså, tänk en liksom ett halvt kilo sånt. Nej, ska jag bara sitta precis, den är man med.
Det här också är det råa. Jag tycker faktiskt att ni ska smaka på det, för Gilardo-ostron är ett av mina favoriter. Ostron och är väldigt så här smörigt i konsistensen. Jag ska ju vara båtvakt ikväll, jag måste ju vara bra. Men du kan nog lita på kvaliteten på de här. Ja, jag skojar bara. Vi lovar att vi ska ta den där, men... Du tog ut. Ni tar dem sen. Ja. Kan vi bara ta dem? De gratinerade ser vi väldigt mycket fram emot också. Ljög vi dåligt? Så bastard. De är lite varma fortfarande. Bara. Så jag tycker om vi... jag är lite rädd att ni bränner er, men jag kan berätta lite om dem. Du tog inte riktigt det. Hon lade ner den där. Okej. Så, gud, ni måste bara dofta här. Alltså, det doftar helt otroligt. Oj. Det kan jag verkligen inte stämma på. Eller hur? Så det här är alltså bara råostron från början som vi har rivit på lite färsk vitlök, lite soja igen, lite juice, den här japanska citrusfrukten, men det går lika bra med lime eller citron, och smör då, och så har detta fått gratinera i typ 3-4 minuter. Och det här är sjukt gott ut. Men nu... Jag är ganska övertygad om att Steffa har varit ganska avundsjuk. Eller han är ganska avundsjuk. Det är tecknet på att det är lite bra. Ni kan lägga av på de där små... saltkudden där. Precis. Men det här kan man ju verkligen se framför sig att i rätt sällskap så måste ju det här vara hur sexigt som helst. Ja. Och det var ju en hyfsad pik mot oss då helt enkelt, men det är kul att ha det här. Nej, alltså jo, men bara för det tänker jag ta en. Nej, jag tar den. Nej, men faktiskt så här, jag instämmer just liksom med den sensuella liksom grejen som är med att äta ostron. Det känns väldigt så här exklusivt och så jag förstår liksom vad du menar. Jag lite ihop här, så eller hur? Ja. Nej, men tänk nu på att det kan vara lite varmt, det ryker bara så att ni inte bränner er. Tack för att ni kollade, och imorgon är det Jenny och Steffo utan oston, är jag ganska säker på. Men, tack till både Mona och Frida. Då kör vi imorgon. Jag lovar. Jag kör bara.